Så här full med folk, det är liksom luften vibrerar och jag måste säga, jag vibrerar lite grann för jag har längtat enormt mycket efter just det här seminariet. Det här var ett seminarium som vi planerade att ha redan förra året, men sen så sa näringsministern att han bara kunde komma precis då när vi hade planerat den, så att ja, då fick vi flytta, men icke desto mindre så har vi fått längta desto mer att få det här härliga gänget här till företagskulturer som föder passion och bygger lönsamhet. Och det här var faktiskt det av alla de här seminarierna på Handelskammarveckan som blev fulltecknat först. Så att känn er utvalda och snabba ni som är här, för det är en lång väntelista på att få komma in, så att extra hjärtligt välkomna. Innan vi drar igång så tänkte jag bara kort nämna nödutgångar. Vi har en nödutgång där, vi har två nödutgångar om man springer upp för trappan och åt två hållen bakåt så kommer man till trapphuset, och så har vi en nödutgång åt det hållet också. Kan vara väl värt att komma ihåg. Mitt namn är Mårten Westlund, jag är kommunikationschef på Handelskammaren och en mycket glad sådan. Det måste man ju nästan vara en sån här vecka. Och så blev jag lite extra glad för jag såg en sån här riktigt härligt företagsam grej precis nu innan vi drog igång. Det stod en kille här ute med ett plakat där han har liksom säljer sitt eget CV. Harry Malcolm som är verksamhetsutvecklare, han stod här ute och så sa han, är det någon som behöver en duktig verksamhetsutvecklare? Så insåg han att men här går ju väldigt, väldigt många företagare som behöver just verksamhetsutvecklare. Så jag har Harrys CV här, och Harry är här inne också någonstans. Var är han? Där står han och vinkar. Så behöver man en driven företagsam verksamhetsutvecklare så är det Harry som man ska prata med. Han kommer också stå här utanför efter seminariet. Vi har en och en halv timme här tillsammans där vi ska få lyssna på tre mycket intressanta personer. Innan vi tar upp dem på scenen så tänkte jag bara kort, Handelskammaren, vad är det? Vissa kanske tänker att det luktar lite cigarr, lite dubbelknäppt kavaj, men vi har kommit rätt långt bort ifrån det. Även om vi har hållit igång i 355 år, det är sjukt länge som vi har hållit på. Om man skulle framåt spola den här tiden så skulle vi komma till ett årtal som är 2361. Man har nästan aldrig ens sagt ett årtal som ligger så långt i framtiden. Där någonstans på mitten står vi nu på den här 700 år långa linjen. Och vi har ju varit med och format det samhälle som vi i Sverige lever i sedan dess. Vi har varit med och etablerat Svenska Mässan, Handelshögskolan, Trollhätte kanal till exempel, Universium. Och vi gör ju det genom att vi företräder er, våra medlemmar, för det här är, vi finns ju bara till för er. Det här är ert hus som vi är i. Vi tycker det är en ynnest att vi får sitta i ert hus och arbeta, det är fantastiskt. Och vi hoppas att ni känner det, att nu har ni kommit hem, det här är ju för er. Vi jobbar med att företräda eran röst i politiska frågor inom de områdena som vi ser bakom oss. Och så främjar vi er genom att lyfta kompetensen inom en massa olika områden. Vi har utbildningar, vi har nätverk, vi har juridiska tjänster. Vi hjälper er att göra bättre internationella affärer och så vidare.
Och så kan man få undra så här, varför gör vi en sån här handelskammarvecka? Jo, det är ju för att vi frågar ju er, vad är era stora utmaningar just nu? Vi gjorde det nu senast i en undersökning som vi kallar för Ledarkollen, där vi har intervjuat 900 chefer och ledare i Västsverige från våra medlemsföretag. Och 8 av 10 av er säger att det är en stor utmaning att attrahera och behålla kompetenta medarbetare. Och då ser vi det här som våran uppgift, att gå tillbaka att okej, men hur kan vi hjälpa medlemmarna att lära sig mer om hur man jobbar med det här? Och där kom det här seminariet till stånd utifrån, ja, det är eran beställning helt enkelt. Så här kommer leveransen. Så jag ska introducera våran mycket eminenta panel där vi ska först få lyssna på Linda Hammarstrand som står här borta. Sen kommer vi få lyssna på Mandus Engman. För att sedan välkomna även Bengt Rodun från Findwise in i panelsamtalet. Men först upp på scenen kommer Linda Hammarstrand. Välkommen! Nu kommer vi att få lyssna till dig i ungefär här i 20 minuter. Och det ska bli jättespännande, för Linda har... alltså, det finns ingen coolare titel än det du har. Kan du berätta, vad heter din titel? Nej, men jag kan inte säga den utan att le själv, men jag är director of passion. Och jag kan man kan nästan se det. Det är också en väldigt kuslig titel att ha när man är ute på LinkedIn, för man får ju väldigt mycket förfrågningar på exakt är det för serviceutbildningar du har liksom. Så fantasin sätts igång kan jag säga. Vi är jätteglada att ha dig här och jag överlämnar scenen till dig. Tack. Varsågod. Tack, så är det. Jag är ju en sån här ivrig person så jag ska börja bara städa här så ställa bort lite grejer. Sicket gäng! Nu är vi här liksom. Vi börjar, den här föreläsningen ska handla lite om att gå från att veta till att göra. Och det är ju lätt, eller hur? Vi bara börjar sätta upp vänstertummen så. Vänster tumme, höger pekfinger. Och nu så ska vi swappa. Ja, det är lätt. Jag ser många dubbeltummar. Och när ni känner att ni har det, då ökar ni. Va? Det är ju svårt. Vi börjar där, så har vi liksom resetat. Får jag en bild här kompisar? Jag ska sätta igång själv, här gör man allt själv, här är man tekniker, där är vi. Här, det här är inte ledningsgruppen på Clarion. Men den här bilden brukar jag alltid börja mina föreläsningar med för att den påminner mig lite om utveckling. Det är ju så att utveckling är inget nytt här på jorden. Vi har alltid utvecklats. Stenåldern tog inte slut för att stenen tog slut. Den tog slut för att vi hittade helt nya sätt att göra saker på. Och så är det idag också, fast sen internet kom så går det i sån farlig fart. Är det någon som känner att det ligger före tiden? Att nå svaren? Det är ju ingen som gör det. Det handlar ju bara om att ta medicinen i rätt ordning nu. Så man håller sig lugn. Idag är min förhoppning att ni ska ta med stafettpinnen hem och kanske hitta någon ny sån här goa ha-känsla. Något nytt sätt att uttrycka på. Något nytt sätt bara. Mitt namn är Linda Hammarstrand. Och jag är director of passion för Clarion. Jag sitter med i ledningsgruppen och ansvarig för allting som kulturen innebär. Både gästernas upplevda känsla men också hur vi mår inom företaget. Jag har min bakgrund från stenar. Jag var ju 20 år och ni är intelligenta människor så ni förstår att jag var 5 när jag började där. Eller? Jag har kommit in i den här åldern när jag gör mig bäst i 30 watt. Jag var på Stena i 20 år. Jag började ombord på ett av Stenas fartyg. Och sen så tänkte jag så här, nej, jag ska ägna mitt liv. Mitt medvetna fokus låg på medarbetarna. Jag ville kunna bidra till deras framgång. Så jag tänkte, HR är ju lösningen på detta. Jag spenderade 10 år på HR och varför vet jag inte idag. För där bor inte utveckling av medarbetare. Där var det mer fokus på att göra sjuka friska. Och jag ville ju bara liksom gasa på. Så jag fick en chans att öppna Stena Academy. Som fullständigt blomstrade. Jag hade ett löfte till ledningen. Att levandegöra vår strategiplan. Tratta ner de här stora trista procentsatserna. Som att öka omsättningen 12%. Till att göra det till hanterbara begrepp. Så 12% kanske konkret innebar att Eva, du jobbar i butiken. För att du ska höja omsättningen 12% så innebär det att du måste sälja 2 dubbelline till i timmen. Jag började tratta ner den här så att alla förstod exakt vilken skillnad det är jag ska göra för att gasa upp till 12%. Jag hade också ett löfte till ledningen
att levandegöra våra värderingar. För 6 år sedan så fick jag min livs största utmaning. Och det var när Dansten ringde mig. Då sa han så här: Linda, jag vill att du kommer ner. Han satt ju den här mahognyskogen på Stenhalsöken. Då sa han så här: Linda, jag jobbar upp lite i åren och jag vill att du konserverar mina tankar om hur vi ska göra business. Stena Worldwide, 22 000 medarbetare. Och jag bara tänkte, shit vad häftigt. Det är ju det här, här började ju mitt liv. Jag såg ju mig själv bara frälsa världen med hur vi ska göra business. Och vilken känsla vi ska leverera. Så tittar på mig och sa så här: Linda, det slutar inte där utan du får börja från ett vitt papper. Åh helskotta, du vet jag kunde knappt hålla munnen stängd. Du vet jag hann ställa mig i hissen så här. Det var liksom så det kändes. Det var ju så jävla vettigt uppdraget för mig liksom. Han ju bara passera min chef i förbifarten. Och jag bara sa: du, den där rapporten du bad om, den kommer ta en stund för jag har nya grejer nu. Om man säger så, jag ska nämligen ut och frälsa. När den här vilopulsen kom tillbaka och det här champagneruset började lämna min kropp, så låg det här vita blanka pappret och tittade på mig. Det vita blanka pappret, det förblev blankt i veckor. Och jag stod upp och sov i månader. För skulle den här utbildningen vara som skilde sig från alla andra vi hade varit på. Det här skulle inte bli en inspirationsdag när man gick tillbaka och de andra sa: hur var det, du var kul och sådant. Men vad lärde du? Ingen aning. Kom igen, vi måste gå tillbaka och jobba nu. Det skulle inte bli en sån dag. Det skulle bli på riktigt den här gången. En utbildning som handlade om att man gick tillbaka med ett helt nytt mindset. En känsla som handlade om det själv. Det här fixade inte jag på egen hand, så att jag anmälde mig till universitetet på Disney. Och jag drog dit. Jag drog till Disney för att hitta framgångsformen. Hur gör stora, framgångsrika företag? Och den här framgångsformen, den här röda tråden hittade jag på Disney. Den gick genom medarbetaren hela vägen. Det handlade om bra rekrytering, bra utbildning och ett fantastiskt bra ledarskap. Och redan i, alltså jag kan säga som det var, tredje dagen som svensk på Disneys universitet, så vill ju spy glitter. Jag hade det upp hit. Jag bara minns att jag var så, ni får ursäkta mig, men what the fuck is magic liksom. Oh, it's our attention to details. Because details are not just details, they're what makes a product. Det handlade om detaljer, tack och gud, tänkte jag. Det handlar inte om hjärnkirurgi, det här kommer jag att fatta. Bra rekrytering. Redan där börjar de. De börjar marinera dig med företagets värdegrund och varför saker och ting är viktiga. Det står inte så här: nice to have you here Bob. Du ansvarar för buffén. När gästerna kommer så är on-knappen här, så tänder du upp belysningen. Det står inte så stort. Utan det står så här: Bob, du har ansvaret för något av det viktigaste vi har. Här tänder du. Och när du tänder den här buffén, så skapar du sinnen hos våra gäster som de gör att de äter allt. Maten smakar godare och de slänger inget. Och det går hand i hand med vårt hållbarhetsarbete. Allting har ett värde. Och jag lovar er att hittar inte ni värdet för kunderna, så ska det bort för det spill. Allt som inte adderar värde för kunderna ska bort för det spill. Så i dagens effektiva samarbete värld så handlar det om att sluta göra saker och börja göra saker. Bra rekrytering. Bra utbildning. Så länge inte kunderna ser någon skillnad på om du är fastanställd eller om du är vikarie, så har de lika höga förväntningar på alla de möter. Därför måste ni hitta ett sätt som gör att ni kan utbilda alla. Är ni med på det? Så länge inte era gäster och kunder ser någon skillnad på om du är fastanställd eller vikarie, så måste du utbilda alla. Därför att alla har lika höga förväntningar. Och idag hade jag byggt den här akademin idag som handlade om att utbilda framtidens talanger och få dem in i matchen liksom. Då hade jag byggt den på ett helt annat sätt.
Därför att en framgångsrik akademi idag handlar om ett mindset, och det är feed forward och inte feedback. Ni måste skapa en kanal där ni skjuter in det som era medarbetare behöver för dagen för att lyckas. Don't let them guess, let them know. Så idag handlar det om att hela tiden ge dem förutsättningarna som krävs. Kör ut 5 snabba om dagen. Och när ni börjar kommunicera i en kanal, ta Facebook eller vad som, så börjar ni att krympa avståndet från ledningsgruppen till den sista anställda. För där är alla, och där bostar alla, och där hänger alla. Är ni med på det? Där har man svaret, ett tungklick fort. Bra ledarskap. Alltså, det blir mer och mer viktigt att ha ett framgångsrikt ledarskap som kan konsten att hitta team som samarbetar. Idag måste vi jobba strategiskt och extremt snabbt med att hitta rätt person på rätt plats. Det spelar ingen roll om ni har den vackraste visionen i hela världen, strategin ligger klar och värderingarna har flyttat in, om ni har fel människor i era team. Jag lovar dig en sak, kunskap är dyrt, men okunskap är ännu dyrare. Ni måste dit liksom. Och ni måste konkret beskriva, vad är du lösningen på för oss? Jag har min djupaste respekt för ett ord, och det är ordet självklart. Ordet självklart är bara klart för dig själv. Du måste kommunicera ut exakt så att ni två har samma bild. Alltså, folk säger så här, men har väl sunt förnuft? Ja, men här inne sitter ju 200 sunda förnuft. Vem är sundast? Det finns inte då. Utan måla upp en paradigm. Måla upp en bild så att ni ser samma sak. Är ni med på den? Den här röda tråden började klä mitt vita papper. Och den går igenom medarbetaren. Så när jag kom hem så gjorde jag en utbildning. Först på Stena som heter Stafetten. Som handlar om att du har huvudrollen på din sträcka. Alla bolag drivs som en stor stafett där du har huvudrollen på din sträcka, där alla servar. HR servar det med rätt avtal, lön med rätt tid. IT med länkar som blir där i bästa fall. Alla servar. Diskar, servar, servicer som tar vid. Vi kan ju inte hälla kaffet rätt i halsen på folk. Alla servar. Den här utbildningen har jag lanserat nu på Clarion och den heter The Chain of Passion. Och The Chain of Passion handlar precis om att du är en länk i en obruten kedja där alla har ett värde. På Disney kväll så blev vi sittande i en hamburgerrestaurang, så sa ledaren så här till mig, du Linda, vem har huvudrollen här? Jag fattade direkt att det är vd, men det ska inte jag säga för det här är en kuggis. Nej, ska jag säga, här inne så är det restaurangchefen. Nej, så det är Bob. Som står och flippar de hamburgarna där. För han är så viktig för den här restaurangen. Så han måste ersättas på 30 sekunder. Medan deras vd kan vara borta 30 dagar utan att ens max. Då är det ganska tufft. Tänk att bara boosta in det värdet. I människor som inte kräver någon högskoleutbildning. När vi anställer en diskare så anställer inte vi 2 armar och 2 ben. Vi anställer ju en man som möjliggör hela öppningen för vår restaurang. Alla har ett värde. Jag kan lova en sak. I händerna på våra anställda så vilar hela vår framgång. För när direktsändningen drar igång, när vi öppnar lokalerna, då står de där. Och då ska kulorna ner i kassan. Har inte strategin på riktigt flyttat in då, så kommer det att kosta. Så här i samarbetet så sker allt. Och visst är det så idag att stora företag, de har liksom hittat sitt sätt att sticka ut. De har hittat sin image. Alltså, tror ni det finns någon på Levi som inte gillar jeans? Nej, han har ju hela, alltså, han har ju hela kroppen i brallorna liksom. Han har ju hela huvudet i brallorna. Han älskar ju jeans. Tror ni någon som sitter och suckar över på Google, över internets hastighet? Och tycker, nej du Gunnel, det var fast med bättre när vi hade permarna. Minns du det? När vi bläddrar, nu ska vi ut i länkar som aldrig funkar. Nej, det här med internet, det tror jag kommer in över. De finns ju inte, de vill ju bara ha mer. De sitter ju och väntar på 5G och bred, du vet. De vill ju bara ha mer. Tror ni någon skickar in sin ansökan till Apple från en Dell?
Nej, han har redan en dator full med frukt. Han är redan vaccinerad med allt som Steve har lärt världen om hur de ska göra business. Man marineras långt innan man trycker på ansök. Är ni med på det? Är det någon som har varit på Joe and the Juice? Känslan när man kommer in. Va? Musiken slår mot dig. Och där står de killarna liksom. De har nylagt hår. De har nyblekta tänder. De äger inte ett gram mer än vad nöden kräver. Och där står de liksom. Och du, det är inte det att de nickar en gång. De nickar två gånger. Precis som att vi är redan ihop. Alltså jag älskar ju denna känsla. Du vet, är man 46 år så är man en sacker för smicker. Så är det bara. Och när jag väl kommer fram så säger han så här: vad fin du är, åh helskotta. Du vet, vad du än tycker att jag ska äta så dubblar det liksom. Man är ju bra svag i knäna då. Men det är ju inte bara en 46-åring som är en sacker för smycken. Det är ju vi allihop. Vi älskar ju att få en komplimang. Men de har hittat sitt sätt. Så den här känslan som ni tycker att Avenyn har, den har de överallt. På deras 6,500 ställen. De lyckas att aldrig vattna ur den här känslan. Hur skapar man då ett sånt här starkt varumärke? Jo, ett starkt varumärke, det skapas inifrån via företagskulturen. Det går inte att ta några genvägar. Det är ju vi som arbetar där som är hela kolan. Våra vackra hotell är inte värda ett dritt som någon annan hade sagt utan oss. Vi är hela framgångsfaktorn. Vi säljer vårt engagemang och vårt kunskap, rummet det ingår. Va? Och när man tittar på, vad betyder då företagskultur? Ja, simply put, is the way we do things around here. Det handlar om våra vanor. Det handlar om våra vanor, våra sätt att göra saker på. Det handlar om huret hela vägen. Det handlar om hur vi välkomnar nyanställda. Det handlar om hur vi tar farväl av anställda som väljer att lämna. Det handlar om hur vi bjuder in gäster. Nya gäster. Men det handlar också om hur vi tar hand om de gästerna som inte har fått sina förväntningar uppfyllda. Det handlar om våra sätt. Tror ni de här sätten har någon som helst koppling till den sista raden? Det är bara det vi ser. Det är huret hela vägen. Det handlar inte om produkterna. Det finns ingen här inne som sitter och har en unik produkt idag. Det är vi som är unika som jobbar där. Om man tittar på hur det ser ut i världen nu, så driver den här digitaliseringen fram som ett snöplog bara. Snön yr och vi gör allt för att hänga med. Eller hur? Jag lovar dig en sak, att allting som går att kopieras kommer att kopieras. Allting som kan digitaliseras kommer att digitaliseras. Och det de här digitaliserade tjänsterna har gemensamt är en sak. Det är att ingen saknar. Ingen här inne saknar sin tyska lexikon. Ingen saknar sin vägatlas. Ingen saknar sin väckarklocka. Ingen saknar de här sakerna. Men vad händer då när våra roller börjar digitaliseras? Jag fick ett samtal från en bank som säger, Linda, du får komma hit. Det här är kusliga grejer, ska du veta. Vad händer? Ingen aning. Men vi har gått från 1000 medarbetare till 1000 motarbetare över en natt. Vad har ni sagt? Inget. Det är ganska gulligt. Det som sker nu på bankerna, det är att de har suttit och tagit fram världens mest attraktiva app. De har tusentals kunder där utanför som bara säger så här: vi vill inte komma hit mer. Vi vill göra allt själva, vi vill discha, swisha, du vet. Allting vill man sköta själv. Så när bankledningen kommer in på morgonen så säger han så här: du Börje, vi har alltid värdesatt att du fyller din agenda med kundbesök, men från och med tisdag nu så är det slut, för att en app kommer göra det du har gjort i 20 år. Vadå? Appen går inte att skicka jobba. Du vet, det blir kortslutning. Vad ska jag? Jo, det ska vara teknisk support till våra. Va? Och detta är inte science fiction, detta sker ju varje dag. Så vi måste hålla en enorm koll på framtiden. Vilket värde är det våra kunder är beredda att betala för? Och det som är överträffa kundernas förväntningar idag, det är redan normalt nästa år, för så fort går det. Så vi, med detta sagt, så måste vi kan inte stoppa plogen, vi måste parallellköra med plogen. Så vi måste bli bäst på det datorerna inte klarar av. Och det är tre saker. De kommer aldrig att klara att vara kreativa. De kommer aldrig klara att vara emotionella. Och de kommer aldrig att klara
att skapa samarbete. Det måste vi bli bäst på. Och just det här emotionella, det ska ta, nu ska vi flytta här från denna salen rätt in i filmindustrin. Är det någon som vet vad detta betyder? Showrunner branding. Vad smakar bordet så här, du? I don't manage the brand, I run the brand. Bara det är ju som man får gås ut liksom. Den här boken skrevs utav Mats Persson, som är gift med Bibi Röde, som har sommarpratarna. Showrunner branding kommer från filmindustrin. Och när Hans Rosenfeldt var klar med sitt manus så knackade han på dörren till SVT och sa han så här, du, jag har ett manus här. Men jag säljer bara det till er om jag får vara showrunner. Men vad är det liksom? Jo, det är så här, det här är en lång serie. Den kommer att spänna över år. Huvudrollsinnehavare kommer och går, men själen ska bestå, det är mitt ansvar. Åh, herregud. Du vet, han så bara sprang så här, du, finns det inga synergier här mellan näringslivet och långserie? Vi vill ju också spänna över år. Huvudrollsinnehavare kommer och går, produkter, biter, kläder, men själen ska bestå. Vad har vi? En varumärkesexpert som sitter och kollar om bokstäverna är feta och ligger ner, står upp, eller hur? Du vet, det är inte det han menar. Det här var något coolare, det här med själen. Så börjar man titta på, det de här har gemensamt, det är en sak, det är energi. De lägger inte 15 miljoner på en reklamkampanj, de lägger det här där ambassadörerna finns som ska sälja hela framgångssaken. De har en enorm emotionell kraft. De pratar inte procentsatser, de klär hela målbilden med en bild. Kan ni nämna någon som bara beskriver med hela själen så här, vart man ska och hur vi ska göra business? Säg någon showrunner. Hallå? Steve Jobs var en sån, eller hur? Vad sa du? Elon Musk är helt fantastisk. Vi gör inga bilar, vi säljer batterier. Richard Branson och min chef, Petter Stordalen. Han skulle ju aldrig komma in på måndag och säga så här, jag har köpt ett tegelhus på torget, vi ska flytta in den 1/12. Han bara, vi måste skapa den mest fantastiska upplevelsen. Du vet, han tar ju från tårna. Vi står ju bara där, herregud, vi vill ju bara byta om och börja jobba liksom. Vi vet ju exakt vilken känsla det är vi ska öppna detta hotellet med. Han beskriver aldrig hur byggnaden ser ut. Totalt ointressant. Men de här, alla ni på ert jobb, ni har en showrunner. Jag frågade Dansten en gång, hur ska vi förhålla oss till våra showrunners? Just get the hell out of their way. Du vet, de fattar kanske 1 av 10 beslut, käppar ett fel, men de fattar 9 väldigt bra beslut. Och de får människor att följa dem. De har en enorm kraft att skapa följare. Den största showrunner genom tiderna, det tror jag är Walt Disney. Han har varit död över 40 år, men fortfarande så andas vi hans anda. Så när de står inför en utmaning så går de tillbaka till en slide och det är WWWD. What would Walt do? Så är de där liksom. Det är ganska coolt. En svensk showrunner, Mikael Ahlrup, fick priset i Sverige som årets vd för några år sedan. Han var nästan först ut och började marinera oss med kraften som en företagskultur har med sig. Jag märkte att jag började fastän stolka honom. Jag tryckte ju på den här podcasten alla 20 gånger. Jag läste med den rad han skrev, inte en gång, men 200 gånger. Jag kunde vara en ord utan till. Så kände jag bara, nej, nu är det dags liksom. Slängde på den här kvinnliga listen, locka, leka, lura. Du Mikael, du och jag, vi ska äta lång lunch. Ja, nej, men, och så mycket om män så satt vi där, tittade varandra i ögonen och så sa så här, Mikael, jag har läst allt. Jag har lyssnat på allt. Men vilken fråga är det du får som du bara spyr på? Jo, det är när folk säger så till mig. Mikael, oss emellan, det var ju jävligt lätt. Ja, men det takes a lot liksom. Och misslyckas med Pippi och Emil och gänget i klara karaktärer, eller hur? Du jobbar upp på Stena Line. Ja. Men det företag inte förstår det är att alla har en Astrid. Va? Vilken är våran Astrid? Det är havet. Alla som reser med reser för att uppleva havet. Bara huvudet bara flög tillbaka så här. Hur står sofforna? Jo du, de står fastnitade i golvet med ryggen mot rutan och alla tittar rätt in i trapphuset. 3,5 timmar liksom. Jag bara ringde till kaptenerna. Vem har ställt grejerna så här? De reser ju för att uppleva havet. Fattar ni väl? Och frågan är, vilken är era Astrid? Vad är det som gör att era kunder kommer tillbaka och tillbaka?
när Mikael går i parken så är det alltid någon som ropar, "Don't have the hamburgers." "No, we don't." "Why?" "Because it's not in the book." Pippi åt inte hamburgare och något pannkakor. Vad står det i er bok? Stick to your story. Annars kommer ni att vattnas ut. Då försöker man bli allt för alla. Så mister man själen. Eller hur? Jag har haft möjligheten att kunna intervjua otroligt många människor längs vägen. Jag har märkt vad som skiljer framgångsrika människor åt från vanliga människor. Och det är att de har mer mod än rädsla. Jag vill bara lämna med mig en känsla idag. Om just modet. Oj. Sammanfatta den här dragningen med att skapa en gemensam syn på service. Stick to your story. Marinera hela gängen med varför saker och ting är viktigt så att ni har samma bild. Premiera upplevelsementaliteten. Vi säljer inte produkten, vi säljer en känsla. Hela vägen så väger känslan tyngst. Och sist men inte minst, arbeta tillsammans. Och inte bara samtidigt. Tack för mig. Det är helt underbart att lyssna på det. Ja, tack. Det säger min mamma. Och den här känslan... Jag pratar med femma till. Och jag stod här och funderade. Så tänkte jag så här. Men... du skulle kunna ta jobb som frälsare. Ja. Men ska man på, det är ju det du har gjort. Är det samma ord som konsult? Ja, men det är ju lite vad är skillnaden mellan religion och företagskultur? Ja, den är väldigt hårfin. Men det är precis så pendeln ramlar över där. Men, Stort tack Linda. Ja, du är tillbaka här strax i panelen. Nu vill jag med varm applåd välkomna Mandus Engman ifrån Netlight. Välkommen upp. Mandus, du har ju varit med och byggt Netlight som idag är ett av Nordens största IT-företag. Du gick in i bolaget när ni var 8 anställda. Idag är ni 900. Det är ju en ganska häftig resa. Men på den här resan så har ni haft 30% i vinstmarginal hela vägen. Ni har en totalt transparent lönepolicy. Och man har inga löneförhandlingar. Och ni förhandlar aldrig om pris. Det är ju helt liksom de där grejerna som man brukar... har rätt mycket av i normala företag. Kan det vara sant? Kan det vara sant? Det är ju frågan. Och det ska vi få höra mycket mer om här. Så att nu är scenen din i de kommande 40 minuterna. Varsågod. Tack så mycket. Otroligt trevligt och härligt att vara här.
tyvärr måste jag då börja med att förstöra stämningen lite med att berätta att jag är jäkligt förbannad över vad vi gör med våra härliga bolag där ute. Alltså, vad håller vi på med? Vi stiger upp varje morgon, vi tar på oss kostymen och åker till jobbet. Vi går in i arbetslivet och vi lämnar verkligheten. Vi reser direkt 100 år minst tillbaka i tiden. Helt plötsligt är vi där. Titlar, roller. Ursäkta, inget ont menat med fina titlar. Men helt plötsligt är det jätteviktigt med de här titlarna. Och vi har de här rollerna, vi har de här lådorna som vi ska fylla ut. Tyvärr så när vi tänker lite på det så inser vi att alltså mycket tid går ju till att vakta den där boxen som är min. Ingen ska få sätta sin fot i min låda. Har jag för lite att göra? Ja, då har jag för lite att göra. Det här är fortfarande min box. Har jag för mycket att göra? Ja, då har jag för mycket att göra. Ingen ska komma in i min box. Och när jag ser någon som gör något riktigt bra, då befordrar jag henne eller honom. Jag låter henne eller honom göra någonting helt annat. Och visar den sig göra något jättebra där också, då flyttar jag personen en gång till. Ända tills den inte gör någonting bra längre, för att den antagligen inte passar där. Då får den vara kvar tills den slutar självmant. Personlig frihet att själv som medarbetare komma med initiativ och vara med och skapa värde. Nej, absolut inte. Här frågar man om lov. Nu är vi i arbetslivet. Då ska man avlägga rapport och så ska man förklara för sin chef vad det är man vill åstadkomma. Och det tar minst dubbla jobbet av det man redan har gjort. Och helt plötsligt så inser man ju, om man nu är den här chefen, att man måste nog springa ner här. Och så måste man göra hela jobbet igen, hela analysen. Vi gör det dubbelt. Vad säger det då till den här som har kommit upp med idén? Nästa gång, kommer den här personen göra det här jobbet en gång till? Nej, den här har ju nog fått sig en liten törn och tröttnat och tappat motivationen. Nästa gång, antingen bryr man sig inte eller så går man och frågar lov direkt utan att göra analysen. Och var ligger ansvaret när man har bett om lov? Ja, det ligger ju där uppe. Ja, men vad har jag kvar att göra? Vad har jag för motivation? Vad har jag själv att bidra med? Nej, jag fortsätter nog sitta här och hålla tyst. Vi dödar ju all energi, allt engagemang, all inspiration, all passion. Men vi kan styra, vi kan kontrollera. Vi får växa de där, vad kallar man dem, de här maskulina egenskaper och växa vårt ego till de här få personerna där uppe. Det känns väl väldigt härligt. Men vilket värde skapar det? Och vad tog det här med sunt förnuft? Vad tog det vägen? Det är ju det här jag tänkte att vi skulle prata om idag. Det måste väl finnas ett bättre sätt. Och det tror jag att vi många då har tyckt ganska länge. Det måste ju finnas ett bättre sätt. På något sätt måste vi väl kunna låta våra medarbetares fulla potential få blomma ut. Och därigenom blomma ut den fulla potentialen av våra bolag. Och våga lägga våra egon bakom oss. Inför dagen så pratade jag lite med Mårten Westlund här. Och jag sa att jag behöver minst en halv dag. Han sa att du får 40 minuter. Jag sa jaha. Så här är jag. Nu kör vi. Jag hoppas ju absolut kunna inspirera. Jag hoppas att antingen är ni redan där och behöver inte övertygas och kanske bara få lite idéer om ni fortsätter er resa. Eller så tror ni inte alls på det här och då hoppas jag att jag ska få er att tänka till lite och ifrågasätta lite det ni gör runt omkring er. Men vi kör. Okej, vem är jag då? Magnus Engman kommer från Netlight och började där 2003-2004 någon gång. Jag är partner på Netlight. Jag är konsult på Netlight. Jag är pappa till 3 små barn. Jag är entreprenör. Jag är generalist. Och jag har genom åren träffat otroligt mycket olika företag.
olika storlekar, olika nivåer i utvecklingen, olika branscher. Jag har stött på så otroligt många utmanande situationer. Jag har träffat människorna, jag har lyssnat på människorna. Jag har sett hur grupper påverkar individer och hur individer påverkar grupper. Och parallellt med det här så har jag varit med och byggt Netlight då från en handfull till cirka 900 som vi är idag. Just nu är jag i den spännande förrådsuthyrningsbranschen och hjälper ett bolag där med en extrem digital transformation. Så pratar om att hitta på sätt att få ner antal medarbetare. Men det kommer nya saker. Så att, vi måste följa med den här plogen som vi hörde innan. Jag håller helt och hållet med om det. Och med den här kunden så bygger vi ett helt nytt verksamhetssystem. Baserat på en modern, eventdriven microservice-arkitektur. Det där är häftiga saker. Men idag, efter att ha jobbat väldigt många år, så vet jag lite om vad det är som betyder något på riktigt för mig. Man brukar ju prata om evolutionary purpose och min någon sorts högre mening. Och min högre mening, och det är också det vi såg här i före detta talaren, att det gäller ju att se det här, förstå vad är det, hur kan vi få igång de här innersta drivkrafterna hos oss själva och hos våra medarbetare. Och jag har tre saker som gör att jag lever, höll jag på att säga. Men den första, det är att vara med och skapa den digitala framtiden. Det är så otroligt häftigt. Jag älskar teknik och jag älskar teknik i kombination med affär. Och jag älskar hur vi kommer på nya saker som vi inte ens visste att vi behövde. Men så ändå gör livet bättre eller roligare för oss alla. Och då pratar jag inte bara om den typiska medelålders vita mannen. Utan liksom större perspektiv såklart. Jag älskar att hitta talanger och jag älskar att hjälpa dem att nå sin fulla potential. Och jag älskar att hjälpa dem att själva hitta sin högre mening. Och se dem växa och frodas runt omkring mig. Och jag är ju alltid en del, när de levererar sin magi så känner jag ju stolthet för det, precis som det är mina egna barn. Och tre, jag vill visa världen hur jag tycker att vi ska bygga de här nya, moderna, högvärdetjänstebolagen. Baserade på passion, baserade på att tro och lita på våra medarbetare eller individer. På att skapa tillsammans på riktigt. Istället för då det klassiska med hierarki, byråkrati, toppstyrning och blame game och individualism. För det ger ju så otroligt mycket mer värde. Det tillför så mycket gömt värde i potential som bara ligger och går om intet. Och det är de tre sakerna som gör att jag har jobbat så länge med Netlight. Och det är ju precis de sakerna som Netlight också tror på. Och när jag säger Netlight så finns det ju inget Netlight, utan det finns människor som jobbat tillsammans med mig på Netlight. Och de människorna tror ju på ungefär samma sak. Och på frågan, vad har du då tagit med dig? Vad är det du har lärt dig? Så är det två saker jag har lärt mig under de här åren. Och det första, det är att när man ska göra svåra saker, då måste man jobba tillsammans. Jag är ju då i IT-branschen, eller runt IT-branschen och management kring IT. Och det är så många som tror eller inte förstår att verksamhet och teknik eller IT, det måste, när det är svåra, kritiska saker, då måste de jobba tillsammans. Oavsett om man äter lunch på olika plan eller sitter på olika våningar eller olika städer eller har olika bakgrund, så måste man jobba tillsammans. Det finns inga genvägar. Och den andra saken, det är att, det är just det, det finns inga genvägar. Jag har träffat så många bolag som har försökt dra genvägar, försökt blåsa upp snabba värden. Eller ett gäng marknadsfolk som vill komma ut med någon teknisk produkt och tror att de varken ska behöva intressera sig för eller bry sig om den tekniska aspekten. Sunt förnuft, det finns inga genvägar. Okej, Netlight då.
Netlight är ju ett IT- och managementkonsultbolag som grundades under IT-boomen. Och där hade vi vår första identitetskris och blev väl ett riktigt bolag som kunde gå vidare. Vi lärde oss väldigt mycket om under identitetskrisen. Men på något sätt så just då när jag startade 2003-2004, det var då vi började vår riktiga resa. Vi upplevs av många som konstiga, till och med knasiga, sekt, säger andra. Och jag tror att det är för att sedan den här identitetskrisen så har vi alltid valt att gå vår egen väg. Vi har valt att helt och hållet tro på oss själva och gå den vägen. Och inte låta oss påverkas för mycket hur andra gör. Och i början fick vi ofta höra att men ni är ju inte ett riktigt bolag. Ni kan ju inte göra som ni själva vill. Det här kommer ju aldrig funka. Ni kan inte ha sådär roligt. Det kommer aldrig funka när ni blir större. Och några typiska saker som upplevs konstiga, det är ju några av dem som Mårten nämnde här i början. Ja, men dels är det våra konferenser, vi åker en gång i halvåret på en konferens gemensamt. Det är enda gången vi träffas hela bolaget, så det är otroligt viktigt för oss. Så att varje minut räknas, då ska vi ju få in djup, maximalt värde och vi vill komma tillbaks med att alla medarbetare har en wow-känsla. Då kan man ju tyvärr inte åka till ett vanligt kick-off-ställe och låta någon annan sköta det. Utan vi måste sköta allting själva. Men så blir det ju jäkligt häftigt också. Alla våra löner är öppna för alla. Och vi har ju som sagt inga lönesamtal och lönerna sätts gemensamt av bolaget. Det är sant. Vi har inga chefer. Vi har ju en vd för att vi måste ha det juridiskt, Erik Ringels, som har blivit, jag tror han blev utnämnd till årets vd förra året eller någonting. Han har ju tagit eller hittat rollen som andlig ledare. Det skulle han kunna gjort precis lika bra utan att vara vd. Och jag måste visa den här som jag tycker är så himla skönt. Det här kommer från en konsult nere i Tyskland för några år sedan. Som precis hade några månader tidigare hade hon börjat jobba för oss, eller med oss. Och sen på en familjemiddag så berättade de, åh, jag har gjort det och jag är där. Och sen tänker jag göra det och jag ska göra det. Och sen så frågar hennes morbror henne vid den här middagen. Men vad säger din chef om allt det här? Och så blir det helt tyst. Och hon, jag vet inte ens om jag har någon chef. Och det är ju sånt sundhetstecken. Och då börjar man ju, när man tänker på det inser man ju, ja, det har gått jättebra för henne utan en chef. Så kanske det har funnits, vi kommer ju till det. Ledare måste vi ha, sen så vad man benämner ledare och chef. Men chefer behöver vi inte. Vi är en annan sak som många tycker är konstigt hos oss. Vi utgår aldrig från siffror. Vi kan inte börja med 25 och sen ska vi hitta på vad vi ska göra för att uppnå 25. Utan vi utgår börja från att bestämma vad vi vill göra. Och bestämmer vi oss för att göra någonting så gör vi alltid vårt bästa. Och sen får vi se vad det ger för siffror. Och med det sagt betyder det inte att siffror är oviktiga. Siffror är jättebra att titta på för att få bekräftan på om man gör saker bra eller behöver förändra saker. Men vi börjar aldrig i siffrorna. Vi har inga ekonomiska individuella incitament utan allt gynnar att jobba, skapa tillsammans. Vi har inga säljbonusar, inga rekryteringsbonusar, inga prestationsbonusar. Vi jobbar med tre saker. Vi är ett väldigt, väldigt enkelt bolag. Vi jobbar med tre saker. Vi jobbar med talent management, alltså hitta talanger och bygga talanger. Vi jobbar med solution management, alltså med lösningar. Bygga lösningar och utveckla lösningar. Och vi jobbar med engagement management, alltså hitta engagemang, hitta kunder och jobba och bygga kunder. Alla på Netlight jobbar inom alla de här tre delarna. Och ingen gör någonting annat. Och vi har precis samma löner för alla som jobbar, det hör man väl kanske ganska bra, inom de här. Och vi har i stort sett samma bakgrund för alla inom de här delarna också. Och sen måste jag också säga att det finns ju inget, vi var lite inne på det, det finns ju inget centralt Netlight, det finns inget huvudkontor, det finns ingen som är mer Netlight än någon
annan. Det finns inget, man kan inte ställa frågan, vad tycker Netlight? Netlight tycker ju det alla Netlightare tycker. Netlight jobbar med det som alla Netlightare jobbar med nu. När jag började på Netlight så handlade det ungefär 95% om telekom. Idag lägger vi kanske 3% på telekom. Det ändrar sig hela tiden. Och en av de viktigaste sakerna är också att vi har ju tre perspektiv, tre huvudperspektiv i allt vi gör. Och det är ju den anställde, Netlight som bolag och våra kunder. Och alla de här tre, kombinationen och treenigheten och jämlikheten mellan de här tre, alltid, alltid, alltid. Varenda sak man ska göra, varenda beslut, så frågar man när någon kommer och vill rådfrågan, så frågar man, okej, hur tänker du utifrån de här tre perspektiven? Och där måste vi ha balans. Och allt vi alltid gör måste vara en win-win för alla de här tre. Enkelt va? Då ska vi se. Och vi jobbar ju med massa företag. Det är inte så intressant. Vi har fått massa priser. Det är ju heller inte så intressant. Det är också mer, jag menar, vi kan inte utgå från att vi ska sikta mot vår pris. Utan pris är ju mer än en bekräftan på att vi gör någonting bra. Så, då kommer väl till det vi ska prata om. Hur lång tid har jag kvar? Ja, du, det är ju utmärkt. Det här går ju bra. För jag tror att det är det här ni vill höra om, eller? Eller? Ja. Jo, ledarskap. Hur jobbar vi på Netlight? Vi har ju då alltid sedan start haft samma bild framför oss. Det är att vi vill ha ett bolag som bygger på att vi litar på individen, på passion och på den här treenigheten. Vi ska bara gå in i affärer eller göra saker där vi ser en vinst för oss som anställda, för våra kunder och för Netlight som bolag. Vi ska inte göra någonting annat. Och när vi tittar på ledarskap så har vi ju utvecklat det. Ett tag så har vi att nej, men vi jobbar med extrem delegering. Men jag menar, nu är vi ju way före det. Vi har ju gått vidare. Och nu pratar vi ju istället om att för vi började ju med precis som andra. Det här är ju inget man bara kan liksom hitta på så här. Nu ska vi ta bort alla chefer och jobba helt och hållet underifrån. Utan det är ju någonting, det är ju en evolution som vi måste jobba oss framåt mot. Men det började ju med att vi partners, vi såg till att partners aldrig var chefer för något kontor. Då hittade vi yngre individer som fick, eller medarbetare som fick bli chefer. Sen insåg vi att vi ska ju inte ha några chefer på varje kontor. De blir bara, det bara handlar om, eller det landar bara i att de blir de här flaskhalsarna och bromsklossarna. Och då tog vi bort det och så har vi systematiskt tagit bort och tagit bort och tagit bort. Och fortfarande på sådana frågor som, vad är svårt idag? Jo, oavsett när vi har hela den här grunden som vi kommer gå igenom nu så kommer det ju uppstå små managementlager eller mid-managementgrupper som vi hela tiden måste hjälpas åt med liksom, att ta sönder och få bort så att vi inte stänger in den här energin som kommer underifrån. Men vi kommer nog lite mer in på det snart. Så att det vi har insett är att hela Netlight handlar ju om att alla vi anställer från första dagen så är det ledare vi anställer och ledare vi ska utbilda. Och om vi då börjar titta lite på och dela upp det här lite i hur vi ser det här, så har vi fyra nivåer. Det är attityden till ledarskap. Och den måste vi bestämma oss först. Vilken sorts attityd eller strategi ska vi ha till ledarskap? Sen måste vi ha någon sorts struktur som backar upp den här. Vi måste ha mänsklig kvalitet. Hur alla individer ska, vilka personligheter de ska lyfta fram eller egenskaper vi vill lyfta fram och premiera hos de här. Och sen så fjärde är kulturen som sen binder ihop alla de här till ett sammanhang. Och först så börjar vi med attityden. Här står man ju då klassiskt inför valet. Att antingen följa linjen med den mekaniska, processorienterade, byråkratiska vägen. Eller gå mot den människocentrerade, talang- och kompetensorienterade, värdedrivna vägen.
Och för att förstå vad det här innebär från ett managementperspektiv så har vi då den mekaniska vägen med den, tyvärr kallar vi den traditionella, den som har uppstått med industrialismen som har passat väldigt bra med för masstillverkning där man kan förutse exakt vad som behöver göras. Och vill bygga företag som efterliknar en maskin. Det kallar vi predict and control. Alltså förutspå vad som kommer hända och sen kontrollera. Sätt upp processer som ska hantera allt. Och på andra sidan har vi ju med någon sorts sense and response. Alltså man måste känna av och sen svarar man på det man känner av. Och predict and control, då är det ju mycket se i förväg, okej, vad kan uppstå? Hur sätter vi en process? Man fokuserar väldigt mycket på att det är processen som ska vara rätt. Det är hur besluten och beslutsprocessen ser ut som man bevakar och att den efterföljs. Och man bryr sig faktiskt mindre om vilka beslut som faktiskt tas. På andra sidan så är det ju resultatet som är det viktiga. Sen bryr man sig inte riktigt om hur man tar det här beslutet, utan man premierar det perfekta resultatet. Och när man bara lyfter upp dem så här så känner man ju direkt att men gör man någonting där allt är väldigt, väldigt, väldigt likt hela tiden. Ja, då kan man ta en, jag skulle kalla det genväg, och gå på predict control. Man förutsätter vad som ska hända och sen sätter man upp processer där och sen så på avstånd. På avstånd så bevakar man det här och kontrollerar att det efterföljs. På andra sidan, där är det närvaron. Där leder man ju inte uppifrån eller vid sidan om, ovanför, utan man leder ju tillsammans eller underifrån eller i. Eftersom där måste man ju finnas där och känna av för att kunna ta beslut. Väldigt intressant, tittar man på i stort sett alla startup, hur funkar ett startup? Jo, ett startup så är ju alla känner ju sig involverade, det händer saker hela tiden, fast det är inte ens direkta område, så har man ändå ett hum om vad som händer och vilka beslut som tas. Och man är ju väldigt mån om att när man ska ta beslut, då samlar man de som har relevant kompetens och de som bryr sig väldigt mycket. Och så bryr man sig inte så mycket om hur man tar beslutet, men det viktiga är att det blir rätt beslut. Arbetstider på startup spelar inte så jäkla stor roll. Det finns alltid öl i kylen, någon timme hit och dit spelar inte så stor roll. Och alla känner sig som sagt delaktiga. På raster, på events och sådär så pratar man och man affärsutvecklar tillsammans. Titta på storbolaget, det klassiska storbolaget, så är det ju tyvärr inte riktigt så. Man ser ju inte riktigt den energin. Här pratar vi 9-5. Tyvärr så har man ju koll på kanske vad som händer i sin egen grupp eller sin egen avdelning. Men där på andra sidan vikväggen, man har inte en aning ofta om vad de gör. Det viktiga är då att man följer de här processerna, beslutsprocesserna, och man frågar om lov. Och beslut kommer ju såklart uppifrån. Och den intressanta frågan är ju, vad är det som händer? Vi ser startupen och vi ser storbolaget. Någonstans så måste någon ju tycka att nej, vi gör om det här vi börjar på och så gör vi något annat så vi slutar här. Väldigt märkligt. Och min teori är ju att när man är små, då är det ganska enkelt. Man kör på, man växer, man börjar prata mer och mer pengar. Folk kan bli lite mer stressade. Låt säga att man har en produkt, online-produkt, och helt plötsligt går den här ner en helg och ligger ner i 4 timmar. Och det blir ju kaos, för nu har man ju blivit så stora att det här gör ju ont. Vad tar man till då? Börjar man försöka hitta roten till det här och hitta hur kan vi fortsätta jobba som vi gör men ge oss stöd för att det här inte ska upprepas? Det enklaste är ju att vi inför ett kontrollsteg. Vi säger att man får aldrig deploya nya saker till produktion på fredagar. Nästa gång det händer så får man inte heller göra det på torsdagar. Nästa gång det händer så måste ens närmsta chef godkänna varenda deploy till produktion. Sen får man bara göra det innan klockan 9
på morgonen. Jag har sett allt. Jag har till och med sett det gå så långt så att högsta vd:n, och det här är ett börsnoterat bolag, måste godkänna varenda change request, alltså förändring i produktionsmiljön. Och då tror jag man börjar inse att det här är ju inte helt rätt. Och det värsta med det är ju att varje gång man inför de här kontrollstegen, alltså då går man ju predict and control, då hämmar man ju motivationen, energin, inspirationen hos sina anställda. Ganska tidigt så kommer ju de mest kreativa känna att nej, här finns inte plats för mig, och så försvinner de. Och då har man kvar ett medelbra bolag. Och vad kan man göra med ett medelbra bolag? Jo, men då kan man göra medelbra saker. Och sen kan man presta det och bli lite bättre medelbra. Men det går ju inte att göra det här fantastiska. Tyvärr. Och också, så tillbaks till det här genvägar. Också tydligt, när man är liten så är saker ganska lätt. Om man tar koll på sina beroenden och växer. Vad händer med beroenden när vi växer? Jo, komplexiteten ökar exponentiellt. Återigen, med sina beroende hela vägen. Det finns inga genvägar. Ofta på tekniksidan pratar man ju om teknisk skuld som för de flesta på management-sidan inte riktigt syns. Och tekniksidan kanske är väldigt dålig på att förklara det. Men har man inte koll på den så helt plötsligt så är man där. Man har ingen aning om vad man har under huven på bilen. Man har ingen aning om det är en liten fjuttig, jag är inte så bra på bilar, men Fiat-motor, eller om det är en Porsche-motor eller vad det är. Ha, då måste vi ju ännu mer lyssna på vad vill de faktiskt ha. Kanske inte det de säger att de vill ha, men det man läser mellan raderna att de vill ha. Men tyvärr finns det ju konsultbolag som också går genvägar, så kommer med färdiga lösningar och så får man istället anpassa problemen efter de lösningarna. Eller kommer med vissa produkter som man har relationer till i bakfickan. Då blir du inte heller helt oberoende, där man helt kan fokusera på kundens behov. Vi går vidare till struktur. Jag älskar ju den här. Jag måste nästan läsa den högt. Organisation, sa hon. Vi söker ingen organisation. Det som är organiskt behöver ingen organisation. Ni bygger utifrån. Vi bygger inifrån. Ni bygger med själva som stenar och faller sönder utifrån och in. Vi byggs inifrån som träd. Och det växer broar mellan oss som inte är av död materia och dött tvång. Från oss går det levande ut, i er går det livlösa in. Vi får ju ofta höra, aha, jag förstår, ni har ingen struktur. Nej, det skulle aldrig funka hos oss. Eller alla diskussioner jag har haft med vår styrelseordförande. När han säger, Mandus, du måste förstå, jag som styrelseordförande, jag måste kunna redogöra för vår organisation. Och så säger jag, vi tar det en gång till. Nu förstår han och håller med och tycker det här är jättebra. Och vår struktur då kallar vi Boyd, eller Boyd in Command. Och det vi söker, det är ju en struktur som då medger sense and response. En struktur som följer oss organiskt, som följer de initiativ, som följer, vad ska man säga, movement, rörelsen hos oss människor. Och den måste stödja att bygga stort och tight. Vi lever ju i den här härliga tiden i världen när vi inte behöver välja det ena eller andra, utan vi brukar kalla det för power and. Nu kan man få och mellan på i stort sett allting, för det går faktiskt nu. Så stort och tight. Och med det menar jag att vi vill inte behöva dela upp oss, återigen, vi vill inte ta genvägar, i olika vattentäta skott. Vi vill inte bygga upp eller dela upp oss i olika affärsområden med vattentäta skott där kommunikation och kompetens tyvärr inte går så bra mellan. Utan vi vill vara ett. Vi kan inte komma till en kund som säger, kan hjälpa oss med vår utmaning här? Säga, tyvärr, vi är ju liksom här, så där får någon annan och där. Utan vi vill ju bygga stort och tajt, och samma med våra geografiska kontor. Jag menar bara tillföra, vad då finns det då för värde av att tillföra ett kontor till? Det handlar ju i så fall bara om att krama ut pengar. Vi vill ju ha att de ska ju ge en del till helheten, och helheten måste ge till dem. Så det behöver vi. Och vi kallar det här för Boyd.
Och Boyd kommer från Birdoid. Och vad betyder det? 10. 5. Det här handlar om, på 70-talet fanns det ett program där man simulerade fågelflockar. Och fågelflocken är ju det perfekta, det är ju det perfekta visualiseringen av det vi är ute efter. Det fina med fågelflock är att du är ledare och följare samtidigt. Den som har energin går upp, leder. Alla är fria individer. Vem som helst kan välja att lämna flocken, men man stannar i flocken för att man ser ett värde i flocken. Och om flocken står på marken och ingen tar initiativ att flyga, så kommer ju snart maten ta slut. Eller ett rovdjur kommer att äta upp dig. Och flyger flocken och ingen tar initiativ och svänger, så kommer snart alla flyga in i väggen. Och det fina med det här är ju att, som ni själva känner, att som ledare så ofta har man ögon på sig. I varje situation så väntar folk på att prata och väntar på att du ska prata. Här helt plötsligt så kan man låta den starka driva. Och när man då skapar inifrån tillsammans, så kan jag vara följare lika väl som jag är ledare. Och bara få följa med och se vad flocken tar mig. Och helt plötsligt får jag motivation och energi. Och då tar jag fäste och börjar köra. Och det finns 5 grundprinciper här. Flockprincipen. Alltså just det här att man växeldrar. Tillitsprincipen. Vi måste kunna lita på varandra. Vi utgår från först att vi börjar lita på varandra. Och att lita på någon, det kräver ju ansvar i gengäld. Och sen har vi rådfrågningsprincipen. Det här med att när vi ska ta ett beslut, ja, men då tar vi beslutet så nära frågan som möjligt. För det är ju där man har bäst koll på det. Varför bolla upp det 3 nivåer och sen behöva förklara hela situationen? Och de kommer ju omöjligt, om de inte ska lägga samma tid som du där nere eller person där nere redan har gjort, förstå och komma fram till det bästa beslutet. Men det ligger ju ett ansvar i det. Det är ju att rådfråga andra. Ingen tar beslut ensam. Ska du köpa en bil hemma, så kommer du inte bara hem och säga att jag köpte en bil. Utan man diskuterar ju. Och ju större problem, ju fler väver man in. Och man pratar med folk runt omkring sig om vilken bil man ska ha som passar bäst. Men ansvaret för beslutet, det är ju kvar där nere. Du tar ansvar att se vem ska jag rådfråga. Men du tar själv beslutet. Vi kör på lite snabbare här. Sen har vi de mänskliga kvaliteterna som behövs för att stötta det här. Och det kallar vi mensch. Mensch kom också upp från Tyskland. Mycket fint som kommer från Tyskland. När vi försökte förklara för en person där nere hur man tänker sig att en individ hos Netlight är. Och vilka egenskaper den har och visar utåt. Och då sa den här personen, ja men det är ju mensch. Och mensch är ett jiddiskt ord som står för person of honor and integrity. Och just den kombinationen, honor och integrity, gör det här magiska. Det blir ju den, för oss blir den ultimata ledaren. Och det handlar ju om i vårt kontext att man måste kunna lita på sig själv. Men man måste kunna lita på sig själv för att lita på andra. Man måste kunna vara lyhörd. Man måste vara rättvist, prestigelös och bry sig om sig själv och andra. Och just magin ligger i kombinationen av båda. För att bli inte bara följa någon annan utan integritet, det är ju inte att hedra, det är ju att behaga i bästa fall, men tillför ju ingenting mer. Och bara driva sin egen sak utan att hedra andra, det är ju inte heller integritet. Det är ju snarare tecken på en dålig självförtroende. Och de här böckerna man läser, till exempel Tribal Leadership, så är ju det här det man behöver för att en grupp ska kunna ta sig upp till de här nivåerna. We are great, but you're not. Och den översta nivån, vad kallar vi den? Life is great. Det är ju det som behövs. När man ser sig, för det handlar ju alltid om helheten. Och släppa det här med sitt eget ego och inse att när jag hjälper andra så hjälper jag alltid mig själv också. Så att det betyder inte, det är ju liksom kombinationen av att både ta ansvar för andra och ta ansvar för sig själv. Och sen har vi det sista steget. Kulturen som binder ihop den här alla delarna. Och den kallar vi då love and connection. Och det är ju den som håller ihop alla till en helhet. Liksom med tillit, autenticitet, lyhördhet, prestigelöshet, respekt tillsammans. Och den som får en att känna sig välkommen och känna sig trygg.
att hela det här wholeness-tänket kommer ju in här också. Men att jag måste ju få komma hit och jag måste få visa hela mig själv. Jag får misslyckas, för vi är här för att vi vill hjälpa varandra, för att det blir bättre för oss andra. Och hotet mot hela den här, det är ju skam och rädslan att vara frånkopplad, alltså disconnected. Och att inte tillhöra. Och där kommer ju shame och blame in. Och ångest som är en väldigt stark drivkraft och väldigt lätt att, att tända. Och det är väldigt lätt att de här tar över. För det är svårt att om man kommer med en love connection perspektiv, så är det väldigt lätt att svårt att skydda sig mot de här andra delarna. Så därför måste man vara väldigt medveten om de här och verkligen se första tecken på dem, så att man kan slå ner dem. Det var det jag tänkte säga till att börja med. Man inser att den här, det som i modern svenska kallas onboarding process, alltså när man tar in nya medarbetare på en arbetsplats, att det måste vara ganska utmanande. Det känns som att det här är någonting som man verkligen bara, man måste uppleva det. Och det tycker jag vi ska prata mer om. Nu får vi upp hela vår panel här. Så Linda, välkommen. Tack. Och Bengt, välkommen. Tack. Och jag passar på att hälla upp lite vatten. Har Bengt fått ett glas där också, vi skickar över. Blir det ingen vin? Nej, det är vin, det kommer sen. Det kommer sen. Bengt, du har inget eget anförande här, men vi börjar med dig. Du är grundare till ett IT-bolag som heter Findwise, heter Bengt Rodum. Och du är stor anhängare av den här TEAL-principen som är lite grann är samlingsnamnet för det bolagsbyggandet. Det här nästan psykologiska företagskulturdrivna bolaget, bolagsbyggandet som Netlight har gjort. Men ni är en lite mindre organisation. Kan du kort berätta om Findwise, var står ni idag? Ja, vi är idag 110 anställda och vi har varit igång i drygt 10 år och jobbar inom IT-konsultvärlden också lite mer nischat än vad ni gör. Vi håller på med teknik för att hitta och söka i stora informationsmängder. Kortfattat, vi har försökt bygga ett bolag då som, ja, jag pratar mycket om värderingsbaserat ledarskap och organisation. Jag stötte på TEAL här för något år sedan och insåg väl att lite av det vi har gjort anammar ganska bra med det som finns i TEAL då. Jag är inte expert på TEAL, jag vet andra som är det här i publiken, men det mappar någorlunda väl. Så att, det kan ju låta lätt flummigt när man pratar om det här, att det är helt annan nomenklatur än vad man brukar prata om när det gäller att bygga bolag. Alltså det är mycket mer psykologi, det är mycket mer känsla, att komma in i det från ett helt annat håll. Vissa tycker att det upplevs som lite flummiga anarkistiska organisationer. Vilka regelverk måste man ändå ha för att kunna bygga den här typen av bolag, tycker du? Det finns en balans här, tror jag, som man måste uppnå, där man behöver ha viss struktur och så vidare också för att bygga värde och kunna bygga det långsiktigt. Men samtidigt, precis som Anders sa, så gäller det också att släppa på väldigt mycket av kontroll och ta så mycket större risk, som jag ser det. Och framförallt om man kanske har varit med från början eller att man jobbar i ledande position, att man behöver på något sätt, man behöver tona ner sig själv, man behöver vara väldigt ödmjuk inför sin organisation och de man jobbar med, och man behöver släppa på det kontrollbehov man eventuellt har. Och jag är egentligen en ganska människa med stort kontrollbehov, så att jag håller med, haft lite problem med det här själv. Men mitt tips där är att börja besvara varje fråga med: vad tycker du? Ja. Då släpper man över bevisbördan åt andra hållet. Så mycket. Precis. Vi var inne... Nu tappar jag bort mig lite här. Men Bengt och Mandus, Linda pratade ju om vad är våran Astrid? Och vad är det för tankar som går igång i era hjärnor då? Vem är eran Astrid när man jobbar då inom ett lite mer tekniskt, kanske svårgreppbart område? Bengt?
Ja, som konsulter är det, tycker jag, lite svårare att hitta det där. Jag håller med på vad du säger och det känns oerhört viktigt. Men vi har försökt sätta det istället utifrån det värde vi levererar mot våra kunder då. Och försöker så här beskriva det i kundernas termer. Så att vi har, vår existens är ju egentligen till för våra kunder. Vi har ju ingen egen existensberättigande egentligen som konsult. Och hur får du, när du får en ny anställd här på tisdag, måndag är en ledig dag. Men på tisdag så har du en ny konsult som börjar. Hur gör ni då för att den personen liksom verkligen ska känna, förstå och så snabbt som möjligt bli en del av den här kulturen? Särskilt om man kommer, om det kommer någon ifrån Volvo som liksom har marinerat i storbolagsstrukturen och har ett sätt att se på. Ja, det kan vara svårt. Nej, men vi har ju valt strategin att anställa mycket yngre människor de facto direkt från skolorna. För vi har ju sett då under de här 10 åren att det är lättare att adaptera till vårt tänk om man så att säga kommer utan för mycket historik då. Tekniken som vi använder är ju lite speciell, men den behöver vi ändå lära upp folk på. Så att det spelar inte så stor roll om vi tar erfarna eller nyexade. Vi har haft lite mer problem kanske med lite mer seniora människor som kommer in då med en annan bakgrund och historik. Det känns som att i både Netlights och Findways roller så måste man vara fruktansvärt principfast. Och inte gå ifrån de här grundvärderingarna, för jag kan ju tänka mig att de utsätts för kritik väldigt, väldigt ofta. Hur gör man för att liksom behålla kraften i de här principerna? Då ska jag svara igen? Ja, du ska ta det. Jag tröttat ut, det är redan 12. Nej, men för oss är det återupprepning egentligen. Alltså, det gäller att hålla fast vid saker, det gäller att upprepa det. Du sa det också, att man kommunicerar hela tiden och försöka vara enträgen på något sätt. Och ja, hålla fast vid vissa saker. Adaptera till nya också, men att hela tiden ha en kommunikation tror jag är väldigt viktigt. Man kan inte förutsätta någonting egentligen. Linda, när ni får nya medarbetare, och ni rekryterar ju väldigt brett, ni har jag läst, tittar ofta bort ifrån CV, ska inte spela stor roll vad ni gjort innan, vilket gör att ni har en mycket större bredd i de ni anställer, att man går mer på driv och passion. Hur gör man för att de så fort som möjligt ska komma in och förstå vad Clarion handlar om? Precis. Idag handlar det ju om att få dem på kroken långt innan, att attrahera dem. Vi vet ju om att framtidens talanger följer oss redan. Så för oss handlar det om att klä av varumärket och börja beskriva våran story. Det är så här vi gör här. Rent statistiskt kan jag säga att du har 60 dagar på dig att skapa den här riktiga ambassadören. Så ta väl vara på de 60 dagarna. Ha en plan för hur era rekrytering ska gå till. I annat fall så kommer det nästan bli så att ni säljer in en Rolls Royce och de får en Skoda. Man har en enorm tendens att översälja därför att vi älskar det vi gör. Så munnen är helt snustorr efter en intervju och du har bara informerat men helt glömt att intervjua. Petter Stordalen var du inne lite grann på. Som vad är det? Du är en väldigt, väldigt inspirerande person. Och jag tänkte tanken då, skulle han kunna, låt oss säga att han blir av med jobbet, det är svårt, det kan han väl bestämma lite själv kanske, men hypotetiskt säger att han står där och söker nytt jobb, och så säger Scandic, fasen vad bra, du har gjort en jävla häftig grej där med Clarion, kan inte du komma in och göra den här, är det möjligt? Nu är han en extremt udda person att jämföra någon med, men han aktar ju sig för att vi ska bli ett manualiserat bolag som drivs av policies och manualer. Han vill ju att varenda utmaning vi står inför så backa tillbaka till vår värdegrund. Är detta svaret att svara dig passionerat? Känner du att jag är passionerad? Om inte svaret är ja, så välj ett annat svar. Så försöker vi driva alla våra frågor och utmaningar och dilemma som vi hamnar i. Han är väldigt målande som person. Det är väldigt lätt att arbeta tillsammans med Petter därför att han är så tydlig i sitt sätt att beskriva hur han vill ha det. Men tror du att det skulle gå att börja jobba så här i ett bolag som redan är satt i en struktur idag? För jag tror många här sitter och driver bolag och känner sig, det här låter men vi, spännande. Men hur precis fasen ska jag göra? För några veckor sedan så köpte vi Hilton på Köpenhamn på Kastrups flygplats.
Och över en natt så skulle vi sätta upp Clarion-flaggen på taket och liksom köra in en spruta i benet med Clarion-vaccin. Nu är det slut på instruktioner och manualer. Nu ska du bara agera från hjärtat. Och du vet, har någon som har jobbat för Hilton som inte vågar säga bu ens liksom innan han tittar på om det är rätt eller fel. Det krävs en hel del. Men det är bara att göra. Du måste vara där. Det enda sättet att lyckas med kommunikation is by showing up. Du måste vara där. Och du måste vara en förebild. Jag älskar en rad. If you want to do good in life, become a leader. Det handlar om att vara en förebild och visa vägen liksom. Hur viktiga är ni som på något sätt har varit, Linda, du har kommit in lite senare men med en väldigt tydlig position. Hur viktiga är era roller i organisationen? Även om, nej, vi är inte chefer, men vi är ledare. Om ni skulle gå ut genom dörren, hur expendable är ni? Ja, men det är ju framförallt den förebildsdelen. Och att hos oss så handlar det om, vi är ju för stora för att när vi var mindre då kunde man samla alla och säga så här är det, nu ska vi dit. Det finns inte längre, utan om vi vill göra saker så måste vi titta på hur gör man saker i verkliga livet. Jo, då pratar man med folk, de pratar med folk, man får followers, alltså följare, man får folk att lyssna på det man och hålla med om det man säger. Och det är så vi måste sprida. Och därför är jag ju otroligt viktig på att vara där ute och jobba tillsammans i mina olika sådana här bojdar. Jag är ju med i jättemånga sådana här olika bojdar. Och där i det dagliga så har vi där sense and respond och putta och peta lite hela tiden. Och så som jag vill att alla andra ska göra. Och när alla börjar göra det här och hallå, du tappar ett papper, ta upp det. Till de nya som kanske inte förstår liksom, eller det är bara en billig del. Men få in hela det här, och när allt det funkar och alla börjar med det här, då börjar man ju skapa magi verkligen tillsammans. Men vi var inne lite grann på det här med nyckeltal, och ingen av er verkar liksom styra på att det är att nu ska vi öka omsättningen med 10%. Men hur uttrycker man de här nyckeltalen eller målbilden, eller hur ska man kvantifiera det här, eller är det bara att måla upp målbilden och så kör man? Nej, ingenting blir av en slump. Nej. Slumpen kan vi utesluta. Du måste ju vara extremt målmedveten också för att kunna wowa fram dina anställda. Man kan ju inte wowa någon i fel läge, utan det handlar ju om att sätta upp en plan tillsammans. Exakt vad ska vi göra denna veckan som bara får max impact, och så handlar det om ett commitment. Precis. Men jag brukar likna att det är ju som en stor orientering. Om du inte vet vad du är så kan du inte sätta kurs mot mål. Du måste ju veta exakt vilket nuläge du utgår från för att sätta kurs mot mål. Och därifrån får du navigera dig fram. Hur tänker du kring det? Jo, men precis likadant. Vi har ju vissa KPI, väldigt, väldigt, väldigt få, som vi behöver för att kunna ge oss flexibiliteten att välja vilka vi vill jobba med, vilka vi ska anställa, och ge oss flexibiliteten att välja vilka bolag vi ska jobba med. Och den kombinationen där, det är ju på det sättet vi väljer våra medarbetare och väljer våra engagemang, våra projekt, och det är ju det viktigaste vi har. Så att om vi inte har den flexibiliteten genom att ha de KPI:erna på vår sida, då skulle vi inte kunna få den här positiva spiralen som vi letar efter. Nej. Men ni är ju alla belönade som väldigt bra arbetsplatser. Ni har omvittnat duktiga chefer. Ni är rankade som riktigt bra arbetsplatser, alla tre. Är det inte lätt att man liksom tappar driven? Hur bibehåller man det här hela tiden så att man inte blir mätt? För det upplever jag i alla era, när jag har pratat med er innan, att ni är så jävla på att det ska framåt hela tiden. Hur bibehåller man det? Ja, men det är ju rena fotogenet. Alltså det är ju hela tiden att kommunicera. Vi måste skapa medvetenhet, för det skapar den här känslan av att vara behövd. Vi har otroligt många tusen anställda, men varje anställd är unik. Och vi liksom måste skapa den här närheten till varje, att du är lösningen på det här. För att inte hamna i det här stora maskineriet att man bara är en siffra. Liksom. Utan alla har ett värde, och det är vår uppgift att kommunicera ut i värdet. Det är verkligen det, och då gör folk skillnad. Det är passion detta. Jag känner att jag under många år haft en press så att säga, från de jag anställde faktiskt. Alltså den generation vi
blir anställda idag, de kräver att vi ska vara som vi är och ännu mer. Och vi måste vidare då. Så att om vi stannar upp så ja, det funkar. Men är det personalen som också driver på er att göra mer när ni... Det här är jättejobbigt. Nej, men skämt och... Är det en svårare väg att välja detta? Ja, i mångt och mycket skulle jag säga det. De facto. För vissa människor. En vd till exempel. Vi har ju valt att inte ha någon vd då till exempel. Vi behöver inte det. Vi är som inte publika. Och det har varit en principiell grej för oss. Men hade man haft rollen som vd hos oss så hade jag ju kanske känt att det är inte så lätt va. Som vd ska man ändå ha koll. Så. Eller hur? Det är ju en del av det. Hur mycket? Får jag bara svara? Absolut. Ja, du får komma tillbaka. Jag kommer tillbaka. Men, hur viktig är ägandeformen i det här? Inget av era bolag är noterade. Skulle det gå att driva ett bolag på det här sättet som noterad? Nej. Varför då? Jag tror att det här med behovet av att ha kontroll och på något sätt uppföljning och så. Vi gör ju till viss del det idag ändå. Vi har en extern styrelse med två externa representanter. Och vi började med det för ett par år sedan och det gav oss lite problematik runt det här. I och med att vi då behövde på något sätt få till lite rapportering och annat då. Fattade de grejen? Eller uppenbarligen inte? Nej, det var väl samma resa vi hade med din styrelseförande där kanske. Jag har inte riktigt haft det med vår styrelse då. Men jo, visst fattar de grejer. Det gör de. Men jag tror att de vill ha både och va. Och klart, då får man ett problem. För att ska man då kräva organisationen att de också ska rapportera kopior och annat då va. Så det är inte riktigt bra. Vi är tyvärr lite där idag. Ja, men jag ser ju vissa små ohälsosamma saker med att man blir väldigt kvartalsstyrd och de här sakerna. Och också att man inte kan fira information på samma sätt att man blir styrd. Men sen finns det massa fördelar för oss. Jag menar, vi vill ju att alla som jobbar på Netlight ska vara ägare av Netlight. Men det blir ju, nu när vi inte är noterade så blir det ju skattemässigt lite krångligare för folk. Och det är tråkigt. Ja, där har vi en skattefråga som vi som handelskammare kan driva på hårdare i. Det vet jag att flera av landets handelskamrar har gjort. Nej, men just, jag tror att det ligger en otrolig medvetenhet i att vi följer ikoner som jobbar där. Jag följer ju inte Nordic Choice, men jag följer Petter Stordalen. Alltså man följer ju ikonerna som jobbar där. Det är ju de man vill åt. Det är ju de som kan utveckla dig. Nordic Choice kan inte utveckla mig, men jag följer oss ju till och förskanska mig ett nätverk på det här bolaget där jag vet att här bor utveckling, för han jobbar där, hon jobbar där. Man drar med de som är bäst i branschen. Så att visst ligger en otroligt stor magnet i de anställda och låta dem synas. Bolagen i sig säger inte ett smack. Det är min upplevelse. Men, Vi ska släppa in publiken här. Så att nu får ni börja fundera, så kommer jag kasta ut den här catchboxen. Vi kastar den till dig så ska jag ta sista frågan här. Där, varsågod. Mandus, ni är ju ett bolag då som har varit enormt framgångsrika. Och det här... Nu är jag tillbaka på det traditionella nyckeltalet. 30% i vinstmarginal sedan starten. Det är helt otroligt. Ni är 900 personer idag. Hur stort kan ett sånt här bolag bli? Finns det någon gräns för det? Liksom? Som jag förklarade här, vår struktur. Vi ska ju kunna bygga stort och tajt. Det ska vara helt skalbart. Och den här strukturen ska ju också ge oss möjlighet att automatiskt få upp nya successioner, nya ledningspersoner och hela tiden gå vidare. Och jag, på den här frågan du frågade, hur viktig är ledningsgruppen? Skulle hela Netlight ledningsgrupp, och som då går lite emot det vi själva säger att vi inte har chefer, så skulle jag tro att nästan i stort sett ingenting skulle hända. Allt skulle fortsätta. Så ja, vi kan bli hur stora som helst. Linda, ni har gjort en enormt expansiv resa också. Finns det några geografiska begränsningar i hur långt man kan gå i det här sättet? Är det lite nordiskt? Eller? Nej, men man måste ju hålla koll på vem som gör vad. Benhårt alltså. För att inte vattna sig ur så måste man ha någon som hela tiden följer de anställda. En showrunner som verkligen är där och bara liksom visar vägen och får följare. Skapa glöd i det du gör. Jag tror på det stenhårt. Jag tror att ingenting sköts ordet självklart och bara klart för dig själv. Ja. Det liksom finns inte självklart och det finns inga sunda förnuft idag, utan du måste bara visa. Liksom. Och så länge du
förmedla den här starka känslan som vi vill sälja, så går det. Här ute sitter då 200 frånvarande sunda förnuft som inte finns. Men vi börjar med din fråga där. Varsågod. Vem är du? Var kommer du ifrån? Och frågan. Är du på? Hej! Jag heter Lisa. Jag jobbar som konsult med att öka prestationsglädjen i organisationen. ESP heter det. Yes People. Och då har det varit så. Chaplin gjorde ju den här moderna tiden 1927. Där smörjpojken på den stora maskinen, han blev galen och fick sluta. De sista 30 åren så har vi haft engagemangsindex i organisationen. Alltså hur människor är engagerade. Jag väljer att säga prestationsglädje då, för att det är ju både människor och resultat som behöver balansera. Jag lägger på 13%. Och jag tycker det är fantastiskt inspirerande att höra er berätta om det här. Och missionera om det, för det behövs. Min fråga är, varför på 30 år eller mer ser det ut som det gör? Och att vi läcker så mycket energi. Vad är anledningen, orsaken till det? Prestationskultur står ju på två ben. Och det handlar ju dels om hur vi wowar fram de som gör det bra. Men det handlar också om hur vi tar hand om de som inte gör det. Och många av oss har samma titel som vi hade kanske för 3-4 år sedan. Men en helt annan content i det vi gör. Vi ska leverera på ett helt annat resultat. Så att jag tror att mycket handlar om att hela tiden backa tillbaka och ha den här bilden klar. Vad är du lösningen på? Vad är det du kan ha för förväntningar på mig och jag på dig? Och där fallerar vi. Så att i Sverige är vi extremt bra på att wowa fram, men vi är väldigt dåliga på att ta hand om de som inte levererar alls. Tyvärr. Så vi har en hög arbetsglädje i Sverige, men en relativt låg prestation. Någon annan? Hierarkier skulle jag säga för mig är det problem vi har. Behovet av att rita organisationer och förtydliga dem. Vi försökte rita vår organisation i början också lite grann, men åtminstone har jag slutat med det för att det funkar så sent och det finns inte så stort behov av det, och du verifierar det också. Så att just det här hierarkier. Däremot så har vi ett annat problem, och det är vilka karriärvägar finns, kan vi få frågan om ibland från våra anställda. Så att man, där är vi ju inte så tydliga då, när man inte kan så att säga. Vad händer med de medarbetarna som tycker att det är oerhört viktigt? Vi har väldigt låg personalomsättning faktiskt, men jag tror att det handlar mycket om den mentala. Alltså man behöver ställa om lite grann med sitt synsätt, och det gäller ju min generation definitivt då, va? Som också behöver ställa om sitt synsätt. Och kanske, vi har till exempel valt att inte ha några titlar på våra visitkort som är bara en liten sån här gest då, va? Eller rättare sagt, jag sa en gång i tiden att man får ta vilka titlar man vill. Och det har då personalen anammat. Så i olika sammanhang kan man säga, men passar det att man säger att man är vd, kan man göra det, va? Så. Vad härligt! Det är ju grymt. Bästa fringelse. Ja. Och vi har ju vår den här konsulttrappan som jag tror swishade förbi en gång. Och då kan vi ställa sig frågan, men är inte det hierarki? Då skulle jag hävda nej, utan där pratar vi ju om något sorts perspektiv. Ju högre man upp i den trappan, ju större perspektiv har man. Och man ska också kunna förvänta sig att någon högre upp har ett större nätverk. Och det är viktigt att ha när man ska rådfråga i rådfrågningsprocessen. Men alla har ändå alltid samma röst. Och precis som ute i samhället så har vi alla samma röst. Men vissa lyssnar ju folk på mer. Om du visar att du kan väldigt mycket om någonting i ett ämne, då är det klart att folk kommer lyssna på dig mer i det. Så att det blir ju alltid naturligt att har du mycket att komma med och brinner för någonting, så kommer folk lyssna på dig mer. Vi ska släppa in ytterligare en fråga. Har vi någon upp med handen, så kommer det en catchbox. Jag är helt övertygad om att det finns. Kom igen. Ni sitter och funderar här. Tror att vi har en. Det blir den sista frågan, för tiden springer ifrån oss här. Men då avslutar jag med den sista frågan. Då kan jag ta tillbaka den. Tackar. Vad önskar ni er mest just nu? Får man säga fred på jorden? Ja, det får man. Fred på jorden. Linda? Får jag önska mig? Du får ta vilket perspektiv du vill. Jag önskar att de bygger ett hotell i Kullavik så jag kan vara hemma mer. Och Bengt? Ja, lite lättare att rekrytera. Det var inte en helt annan nivå. Vi har ju rekryteringsproblem. Så här. Det är för lite människor att rekrytera.
Och det är liksom en bra avslutning tycker jag, för att det är det som alla våra medlemsföretag återkommer till. Det är där vi alltid landar, det är utmaningen med att hitta rätt kompetens. Det har varit fantastiskt roligt att ha er här och att vi fick till det här seminariet. Så en stor, stor applåd på våran... får ni här ett gåvobevis i ert namn, har vi gjort en donation till insamlingsstiftelsen Mitt Livsval som hjälper till att göra att personer som står långt ifrån arbetsmarknaden kommer närmare arbetsmarknaden. Det var fint, tack för det. Stort tack för att ni kom. Tack. Och nu går det att mingla kvar här en stund, och vi har också på övervåningen ett Museum of Failure, eftersom vårt kommande seminarium här som börjar om en timma handlar just om misslyckandet. Så gå gärna upp och kolla på vårt Museum of Failure. Tack! Men det är klart, för de som vill jobba på det här sättet så är det ju... Jag hade tre krav liksom, det var hand och kvar.